Hallå allihopa och välkomna till sista avsnittet av The Legend of Zelda The Wind Waker HD. Och i förra avsnittet så mötte vi pappa Ganon och hans tre former. I rätt avsnitt ska vi möta sista bossen, Ganondorf. Eller Ganon! Och här ute är vi. Vi är någon slags... Microhunter labor the fast desert. When the sun grows into this... Searing the world, and when the moon climbed into the dark of night, a frigid gale pierced our homes. No matter where, when it came, the wind carried the same thing, death. But the winds that blew across the green fields of Hyrule brought something other than suffering and ruin. I commanded that wind, I suppose. It can only be called fate. Death here. I will again gather the three with the crests. That I should lay my hand on that which grants the wishes of the beholder. That when power, wisdom and courage come together, the gods would have no choice but to become. Come down, the power of the gods, the Triforce. He who touches it will have whatever he desires granted. Already the crest of wisdom is mine. All that remains. Oh shit, vad kommer hända? Nej, Ganon! Ganon! Nej, Ganon, nej! Hon är Link! Oh shit. Link! Nej! Vi har förlorat. Det här var inte bra. Do not fear. I will not kill you. I merely have no need of the power that dwells within you. Shit. Now, let us put an end to which binds us together. Oh shit. This is no good. Oh no. Oh no. Han tar den! Nej! Det är första gången det händer. Han tar alla Triforce-bitar. Oh shit. Döden. Det är dags att bege upp. Alltså vi kan inte vinna nu. Vi har förlorat. Tyvärr allihopa. Vi gick inte. Att klara det. Gods hear that which I desire. Expose this land to rays of the sun once more. Let them burn forth. Give her to me! He who touches it with it will have whatever he desires granted. That is what you said, is it not, Ganondorf? Kungen! Gods of the Triforce, hear that I wish, desire, I desire, hope. I desire hope for these children. Give them a future. Wash away this ancient land of Hyrule. Let a ray of hope shine on the future of the world. Oh shit, vad händer? Kungen räddar oss, eller? Nu! Den börjar skina igen! And let our destinies finally be fulfilled. Ganondorf, may you drown with Hyrule. Vad händer nu? Shit! Det kommer vatten! Och Ganondorf skrattar. Av någon anledning. För nu kommer det vattnet från Hyrule där som han pratade om. Så att det drunknar Hyrule. Och jag vet inte varför han skrattar som fin, men... Ja, han tycker det kanske var kul. This is foolishness. A future for you. Jaha, det var det han skrattade åt. What are you laughing at, Ganondorf? You're insane.
Lunk, I'm sorry, I overslept. Okay. I think it's time for us to say goodbye to this place. We must return to the world above. Back to our ocean. Very well then. Allow me to show you. Oh shit! Han har två stora svärd! You fucker. Yes, allow me to show you. Just what hope you have. See how much your precious treasure is worth! Okej. Och nu kommer sista bossstriden! I'll use this bow to cover you. Attack him as best you can. Så, japp. Du är jag Zelda mot Ganondorf! Så, japp. Nu ska vi slåss mot Ganondorf och den här striden är fucking... Det är mycket coolare än i Twilight Princess i alla fall. Även fast det är typ en one mot one där. Alltså, jag gillar den här striden mycket, mycket mer. Musiken är bäst. Det är den dock i Twilight Princess också. Så, japp. Men vi ska bara akta oss för Ganondorf och sen ska vi attackera när han känner för det. Så då. Och sen ska vi bara slå honom på ryggen för det gör det jätteont. Och där så slog han oss en gång till men... nu puttar han bort Zelda. Nej Zelda! Shit. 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 Det här är inte bra. Det här är inte bra överhuvudtaget. Hur fan ska vi klara detta nu? Vi får slå honom lite till. Oh shit! Ah! Oh my god! Underväxten bäst av denna bossmusiken är Mulgera. Jag tror faktiskt Mulgera. Nu vad jag tänker efter. Den musiken är jävligt bra! Så nu måste vi gå nära Zelda. Så nu kan vi inte skada honom. Nu händer ingenting när vi attackerar honom. För nu attackerar... Shit. Fairy. Titta, han blockar allting. Zelda, hjälp. I am for you, your shield. Så, och där träffar vi. Och nu, du dör han. Och vi klarar den sista bossen. Och jävlar. Vi klarar det. Vi klarar spelet. Och Ganondorf dör. En... Tråkig du. The wind, it is blowing! Och han stenar till döds. Kul Ganondorf, du dör alltid på det här tråkiga sätt. Och svärdet sitter fast. Precis som i Twilight Princess. Link. Jag vet inte varför jag gör referensen till Twilight Princess eftersom jag ändå så... Jag har gjort en let's play på det eller någonting. My children, listen to me. Det gör det förresten i Ocarina of Time och sitter fast i Ocarina of Time också. I have lived regret in the past and I... Nej, det gör det förresten inte. I have faced those regrets. Det här gör det inte, han tar ut svärdet. If I only could... If only I could do things over again. Not a day of my life has gone by without my thoughts turning to my kingdom of all. I have lived bound to her. In that sense, I was the same as Ganondorf. But you... I want you to live for the future. There may be nothing left for you. But despite that, you must look forward and walk a path of hope, trusting that it will sustain you when darkness comes. Vacker musik. Sorglig musik, till och med. Farewell. This is the only world that your ancestors were able to leave you. Please forgive us. Wait, you could come with us. Yes, of course, we have a ship. We can find it. We will find it. The land that would be the next home. So? Ah. A
child. That land will not be hired. It will be your land. What? Det är vårat land. Shit. Och nu drunknar Hyrule i vattnet. Och vi är protektade av någonting. Medans kungen står där nere och drunknar till döds. Han kan inte lämna det där landet. De drar i handen och där så dog han. Kungen dog. Oh no. I am scared of the seas of the future. Och det är vitt ljus och yep, vi borde vara uppe vid nu. Ja, där ligger vi, Tetra och Link, precis bredvid varandra. Det är ett långt, långt äventyr. Dock inte lika långt som Ocarina of Time eller Majora's Mask, men det är fortfarande rätt långt. Det är ett rätt kort sällspel. Jag tror det faktiskt är det kortaste 3D-sällspelet, men nu ska vi se. Här har vi Komali. Och ja, våra piratvänner. Hello there guys! Och där var syster! Äntligen! Vi får äntligen träffa henne igen! Och Link är glad. Och tättar den där blink-grejen. Och Link vejvar. Vinkar. Vejvar. Och alla är jätteglada, alla viftar med sina händer. yeah. De är jätteglada över att vi lyckades få frid till denna värld. Fred, inte frid, fred. Frid, fred. Frid, fred. Fred, fred. Och det här var Macar Medley! Macar! I love you, man! Ja. Så då är allting slut för det här äventyret. Och title theme musiken är slutet där också. Den musiken är bara bäst. Eller det är inte riktigt samma. Det är lite annorlunda fast det är typ samma grej. Och jo, det är det väl. Det är inte samma. Och här har vi alla bubblor från allt vi har gjort under spelet. Och det har varit så fantastiskt kul att spela det spelet. Jag gillade faktiskt inte vanliga Wind Waker så mycket, men detta, fy fan vad mycket bättre detta var, tycker jag. De förbättrade så många grejer som jag inte tyckte om med Wind Waker. Och nu ville jag faktiskt utforska lite mer än vad jag inte ville i Wind Waker, för jag ville verkligen bara köra igenom det så snabbt som kunde. Här så ville jag faktiskt utforska lite i alla fall. Fast jag är inte sån här egentligen explore-kille. Då vi kanske är ju undrar, hur fan kan du ha Banjo-Tooie som ditt favoritspel då? Ja, jag vet inte. Jag gillar att kollekta saker, men varför gör du inte 100% då? Har ingen aning. Jag tycker inte att spelet är kul 100% då. Dock har jag aldrig gjort det, så jag kan inte säga det. Sen har jag hört att det är rätt svårt också. Så jag orkar inte göra det, men något sällan spel jag tycker ni verkligen ska 100% då. Kanske inte detta, men ja, ni ska i alla fall försöka 100% Majora's Mask. Det är så jävla roligt att 100% Majora's Mask. För det finns så mycket att göra. De flesta sakerna är faktiskt rätt roliga. Det kan man inte tro, men ja. Och Twilight Princess också. Det är också extremt roligt 100%. Och ja. Här har vi massor med bilder och skit. Ja, så. Jep. Nästa Let's Play börjar på tisdag. Så ja, Super Paper Mario blir det troligtvis. Just när jag spelar in detta så är det en ganska stor ledning för det. Så troligtvis blir det Super Paper Mario som är nästa Let's Play. Hoppas att jag ser fram emot det. Och det kommer bli jättekul att spela. Jag älskar verkligen Super Paper Mario. Jag tycker det är jätteroligt. Och Link burnar sin bot där. Och det är massa bilder på vad vi har gjort under spelet. Vi har faktiskt Goma där. Vi har bara kommit så här långt så vi har kommit till Goma och skit. Komali så där.
där har vi Forsthaven. The Great Ecke Tree. Eller nej. Jo, det är det. Är det väl? Jag tror det, alltså nu blir jag osäker på för det. Och här har vi mer fiender och där har vi bossen. Nej, det har vi inte alls. Där är bossen. Jag önskar att jag verkligen kommer ihåg den. Det är något med typ killas någonting. Helm, någonting nästan börjar typ med... Jag vet, Helmas killas eller någonting. Helmas killas. Killas Helmas. Ja, jag vet inte. Någonting sånt är det. Jag skriver på skärmen vad den heter. Den bossen. Men ja, det är massa saker här som vi får se. Vi får Master Sword. Det var fan länge sedan. Och det känns inte som det var så länge sedan. Det känns faktiskt inte som den andra spelaren har hållit på spelet eller inte. Länge, men den har faktiskt hållit på i 2 månader. Så det är faktiskt rätt så länge faktiskt. Jag trodde den skulle vara... Jag hade hoppats att den skulle vara klar i slutet av september. Jag spelade in detta innan september blev slut. Men det kommer ju i början av oktober. Men ja, har hoppats att jag kunde börja en ny månad med en ny spray. Men det blir en ny vecka med en spray istället. Då kommer Super Mario kommer ta så jävla lång tid. Det kommer vara min längsta let's play hittills. För det spelet är jättelångt. Så. Men japp. Här har vi allting som är gjort. Såklart. Och ja, där var Jallhalla. Och där har vi Mekar. Den riktiga Mekar. Och där har vi Mekar när han spelar. Vart är Malgera då? Där har vi Vinbossen och där har vi en Iron Knuckle. Där har vi bossen, Malgera! Yay! Och nu visar de bilder på Twerfers. Ni märker att jag inte har någonting att prata om helt enkelt. Hoppas ni kollar förresten på vår Mario 3D World Versus som jag har med Gabface. Extremt rolig serie. Det är typ min mest kollade serie just nu, så jag antar att det är den serien som... Jag antar att ni kollar på den. Annars om ni inte gör det så gå och kolla på den. Den är väldigt intressant. Men den där vi är nu uppe då, del 4 kom upp. Och jag vet fan inte vad det är jag har hänt i den, men... så djup. Tetra och Link. De sista små bubblorna som flyter upp ut i havet. Och här är vi. Hemma vid Outset. Så nu ska vi åka iväg. För absolut sista gången. Och Link hänger med på King of the Red Lions. Som nu är död. Som ni ser här. Nu är det bara en vanlig båt. Och det är väldigt sorgligt. Man ser på ögonen att han inte har några ögon längre. Så nu börjar vi. Nu åker vi iväg. Unsure, sweet, hold the tilter steady. As for our destination. The way we go. Men vad är fan Swift Sail? Vi kan ju ändra vinden. Fan är det för skit? Har fan ett Swift Sail Link? Du kan gå snabbare skit. Och... Vår syster blir lämnad ensam igen. Och hon gråter. För... Nu är det vårat land. Detta. Så nu... Efter detta, det här... Phantom Hourglass följer detta. Så Phantom Hourglass är direkt efter Wind Waker slutar för mig. Så, eller så är det direkt innan. Jag tror det är direkt efter. Det måste vara direkt efter. Det är direkt efter det till mig. Så nu är vi tillbaka här. The game will save and make a file for second quest. You keep current save state. Select a new quest log. You want to save. Så ja.
Nu har vi börjat en ny, tror jag. Men ja, tack så mycket för att ni kollade på den här Let's Playen, så syns vi i nästa Let's Play, så hej då! Oh, bye!